Hej, Anders heter jag och jobbar på stayhard.se. Idag tänkte jag att vi skulle prata lite om chinoshortsen och dess historia. Chinoshortsen är ett arméplagg från 1800-talet. 1940 kom det allt mer att spela en större roll i modevärlden. Chinoshortsen har en kompis som heter Bermuda shorts. Jag har tagit med tre eller fyra stycken olika shorts här. Dels tre stycken varianter av Chinos shorts. Dels den lite kortare, sen har du ytterligare en. Den är lite längre, men som är väldigt trevlig när man rullar upp. Så du får den här lite lediga looken. Och sedan har vi, om du vill vara lite mer street fashion, så har du dels med upprullare, men framförallt trevligt när vi printat på gärna blommor. Det är det som kommer vara.